Ja, och här har vi då Henning, Henning Trettevik. Du har ju bott där ganska länge. Ja, det har det varit du. Ja. Och denna gården var ju en familjegård som har varit i generationer. Jag har gått i 4-5 generationer. Det var jag och så var far min och så var bästa far min. Det var 4-5. Och var med mig då. Och så var far min. Ja. Och så var bästa far min. Och så var ålderfaren och så tippålderfaren min. Ja, det är 5 generationer. Långt tillbaka detta. Ja. Sen. Men jag regnar med att husen har inte varit det samma hela tiden. Det har väl varit byggt nya hus? Ja då, vi bygger ner och så bygger vi uppåt det. Ja. Nej, så river det ner och så, alltså vi bygger det ner och river det uppåt det. Ja. Nej, jag menar river det uppåt där och bygger det ner. Nej, det är den vägen, ja. River det ner och bygger det uppåt det. Ja, sån ja. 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 Ja då. Men det är gott. Du ser den där boa där borte. Ja. Vi rev den här inne och så byggde vi uppåt det där uppe. Men där var ålderfar till ålderfar som gjorde. Oja, ja. Ja. Så den är värdevärdig, så den må bara stå alltså. Ja, den har inte varit gjort något vid ikon på. För den är värdevärdig. Ja. Så du har byggt väl lite mindre här inne då, kan du säga. Men den buen som står där borta, den har ju inte varit gjort vid ikon på, så vitt jag kan se. Nej, alltså, din är ålderfar, ja. Och så en bestefar, och så en far. Och jag sa ja. Och så, ja. Nej, det är typ ålderfaren, ålderfaren, bestefar och en far. Jag huxar inte akkurat nu. Det är så länge sedan, vet du. Jag var inte född där. Jag var ålderfaren byggde den första. Så jag tror du må vara den där, för den ser så faller färdig ut alltså. Ja. Det blir bara sånt på spark alltså. Det är inte något sånt. Ja, Henning Trettevik. Vi är ju nu i 1962 och hvordan gårdsdrift her inne er jo ganske tungvint. Ja, det er det da, så det har vært veldig tungvint nå. Og det er jo et lite gårdsbruk. Ja, og nå når det lander meieri oppe på Florønje, så ble det tungt altså. Ja, det er jo... Da var det altså. Så da måtte vi legge ned, da ble det lagt ned her inne. Mm. Da var det første de la ned. Og så ut på nabogaren her borte i Fanevisinje, der la de ned kyrene, holdt jeg på å si, de la ned, ikke de la ned kyrene, altså, de la ned gårdsdriften. Mm. Så nå er det han Jens som tar over der, han bruker det bare som sommerstid og høsttid og ferie og sånt. Nå, det er det som er problemet. Det er ikke noe gårdsdrift i den forstand, altså, det er mer sånn landsted, kan du si, da. Ja. Så de reiser innover da, her også, kan du si. Det er sånn det ofte blir at de bruker det bare til landsted. Sånn sommerhus, men, bare for å holde lite grann det vil like, så ikke det bare... Forfellige. Du ser boa her borte, her bak deg der. Det er nå den som har vært minst brukt de siste 20 årene. Ja. Den detter ned altså, hvis ikke vi får gjort noe mer. Så jeg tenker om 20-30 år til nå, så er det ikke noe at dårlig. Den har ikke vært gjort noe mer. Nei, den så jeg var ganske... Hvorfor vi plasserte den? Eller, hvorfor den stod der borte? Da, så bygde den. Hvorfor de bygde den akkurat der borte? Det var jo god plass å bygge den her inne. Ja. Jeg har lurt på det altså.
Ja. Nej, de var ju oppe och körde traktorn. Den var ju, den har ju skickligt förfallit sen sist det var. Står den här då? Står den traktorn här då? Jag har varit inne här ett par gånger för. Men märklig nog så var vi aldrig inne här när jag var liten och var i Fanerika. Här bor jag då, sammen med dottern min. Kona min, hon döde dessvärre tidligt, men hon var flink att måla. Och hon hade då ateljéret sitt uppe i detta huset här. Och dottern min, hon har nog då på många måter tagit över och malat lite bilder nu för tid. Uppe i huset här. Och där står det massa staffeli och oljemaleri, både som kona min har malt och som dottern min har malt. Men nu är det dessvärre låst. Jag har inte nycklarna på mig nu. Så det får vi heller ta en annan gång. Men ellers kan jag visa dig lite runt på garden här. Ja. Och vi har ju då prövd att hålla lite vid like här. Det är inte så lätt att få material helt in, för det är så grunt här nere i vika. Så vi måste få det in på Flosjö. Och nu är vi nog här bara sån jag och hon då. Så det är inte så lätt och sån. För vi har ju mycket andra ting och vi må ta oss av och vi har de fjösen här nere och med sauer, geit och kyr så vi plejer och må ha ute här om somrarna. Så har vi då satt, vi har ju haft den här steinmuren, den är ju gammal. Innanför den här muren där har vi då plommehage. Där är väldigt goda plommor om somrarna, visst vi har god sommar. Så då så den där har vi haft laga till steinjärn så att hjorten ska hoppa över. Vi har tagit väck porten här för den var så dålig efter kvart. Och vi fann ut att vi har inte något vits i att ha den här. Klädsnora går vidare bort till här. Vi har inte något törketrummen här på garden. Här må vi bara hänga ut när vi har solskin och fint vär. Mm-hmm. Kan vara lite tungvint vintersdagarna med lite törk. Ja. Men då plejer vi att lägga upp på kaminen och så törker det på den måten. Här kan vi ska se botten här på sauefjösen och traktorn och vidare botten här. Med kättingarna på ändå. den har stått fjällstött länge då. Ja men så sitta var här, då stod han faktiskt uppe här då. Ja. Och hvordan kunne jeg fått seg litt fase jeg var her sist? Da, sist gang jeg var her, da sto jo båsene og alt. Men det er jo ganske mange år siden, ikke det? Ja. Du vet, nå har den stått ute den. Mm. Men forrige gang jeg var inne her, da sto jo hele min egen del, da var det sånn der. Det er jo båset her. Ja. Men nå er jo det bitte ned jo. Ja, for da sto hele taket. Mm. Da var det mye inne her. Ja. Ja, det kan skje mye på de årene. Den har jo stått inn på låven den, sant? Den i Fanevika. Mhm. Den finnes noen trent, den er det omtrent ikke rust på. Mm. Men den her er jo helt brun rust da. Den forrige gang jeg var her, da var den grå. Mhm. Det var sånn at det var hele det lovegolvet over her. Mm. Det her er jo faktisk veldig bra. Og da var da det traktoren stått under tak, og da var den grå på fargen. Ja, nå er den helt rustet. Det ser nesten ut som den har vært grønn. Da så den jo nesten ny ut. Ja. For da har den stått under tak. Det her sete er jo av sånne her kryssfiner. Det ser ut som en bark. Ja, det er produksjonsåret, det vil jeg tro. Mm. Ja, det som står på merket 1955. Det er jo ikke så veldig rart egentlig, for du har jo sett andre biler fra den tiden som er like rustet. Som står på sånne vrak nå.